Välkomna till veckans språkpromenad. Jag promenerar och pratar långsam svenska. Jag pratar sakta. Enkel svenska, easy Swedish. Och ni skriver era kommentarer. Välkomna till Sverige. Till Sigtuna. Idag är det fint väder här. Mycket fint. Vädret är fantastiskt. Ett väder. Ett fantastiskt väder. Ett fint väder. Ett vackert väder. Titta, solen skiner. Där är det sol. Solen skiner. Himlen är blå. Himlen är blå. Det blåser inte. Det snöar inte. Det regnar inte. Det är -3 grader. Så kan jag stå. Ser ni det? Det är en skugga. En skugga på mitt ansikte. Och det är bra. För att solen skiner starkt. Solen skiner mycket. Och kommer ni ihåg det här? Jag börjar nästan gråta. Solen skiner så mycket. Jag kisar. Man måste kisa. Jag kisar mot solen. Jag kan inte se. Usch, nu kan jag inte se. Så jag kisar mot solen. Kisar. Så här, kisar. Jag kisar mot solen. Jag kan inte se med öppna ögon. Jag kan inte alls se. Jag kan inte öppna ögonen. Ja, jag kan vända ansiktet åt andra hållet. Åt andra hållet. Man säger åt det hållet. Åt andra hållet. Jag kan titta åt andra hållet. Jag vänder mig om åt andra hållet. Så. God morgon, god morgon. Solen skiner även i Schweiz. Himlen är blå. 12 grader varmt. Här är det -3 och det är fantastiskt. Det är inga moln på huvudet. På himlen. Det är inga moln. Nu är det skugga igen. Ser ni? Skugga. Skugga på mitt ansikte. Vi ska gå. Ni vet var jag är. Jag är i Sigtuna. Jag är i Sigtuna. Och vi ska gå och kika. Titta lite. Vi ska gå och kika på kyrkoruinen. Där borta. Vi ska gå och kika. Titta lite på kyrkoruinen. Där, titta vad vackert. Man kan nästan ta bild, fotografera. Jättevackert idag. Solen skiner. Himlen är blå. Och den här kyrkan mot den blåa himlen kikar jag. Så vi kan kika lite på kyrkoruinen. På den fina kyrkoruinen. På den fantastiska kyrkoruinen. Titta! Jag är ingen fotograf, men det är vackert, eller hur? Det är en gammal kyrka. Det är en gammal kyrka. Huvudvärk, ja, vi kan sol och ljus och snö orsaka huvudvärk. Nej, det tror jag inte. Solen, man mår bra av solen. Solen är bra. Speciellt i Sverige.
Solen är mycket bra. Titta. Där är det en grind. Det här är en grind och grinden är stängt. Okej, titta. Det är låst. Det hänger ett lås på grinden. Det här är ett lås. Och det här är en kedja. En kedja. Det hänger ett lås på grinden. Det här är en grind. Ett lås på grinden. Grinden är låst. Och varför? Jag vet inte. Det kanske är farligt att vara där. Det var ganska mycket. Det var minusgrader. Sen var det plusgrader. Nu är det minus igen, så det kan vara farligt. Snön kan falla ner. Och då är det farligt. Farligt. Okej, men då kan vi titta på kyrkan härifrån. Utifrån. Vi kan inte gå in. Vi kan bara titta på kyrkan här. Från sidan. Det är vackert. Det är en jättegammal kyrka. Det finns en skylt här. En skylt. Ska jag försöka. Nej, det går inte. Det är is. Det är is här. Jag tänkte kolla vilket. Det heter Sankt Pers. Sankt Pers kyrkoruin. Och från vilket år? Nej, jag vet inte. Kommer inte ihåg. Det är is. Här. Nej. Nej. Nej, jag kommer inte ihåg. Hur gammal är den här kyrkan? Hur gammal är den? Den är jättegammal. Och det är is på den här, på texten. Jag kan inte se texten. Jag kan inte läsa. Sankt Pers, ja. En gammal kyrka. Man säger en kyrkoruin. En ruin. En kyrkoruin. Den är jättevacker. En vacker gammal kyrka. Där finns det också en grind. Men den där grinden kan man inte öppna. Den kan man inte öppna. Okej, då kan vi säga hej då till kyrkan. Och så sen kan vi gå vidare. Titta, den är jättehög. Kyrkan är hög. Och mycket vacker. En gammal kyrka. I Sigtuna. Sankt Pers. Sankt Pers kyrkan i Sigtuna. Så. Här finns det också en grind. Ser ni? Det är också en grind. En grind. Och det finns ett handtag. Och man kan öppna grinden. Det är is överallt så det går inte att öppna. Det här är is. Iset blockerar låset. Handtag, ja. Det går inte att öppna den. Ja, så. Man kan inte gå in och inte gå ut. Så är det. Iset blockerar grinden, exakt. Vi går vidare. Vi ska promenera, vi går vidare. Där, vi kan titta en gång till på kyrkan. På den gamla kyrkan. Den är vacker, jättevacker. Älskar den. Okej, då ska vi se. Det är fantastiskt väder. Och vi ska gå vidare. Vi går rakt fram. Vi går rakt fram och där framme kan vi se biblioteket. Vi kan gå in och titta igen. Det är jag kan gå till biblioteket varje vecka. Det
Min favoritplats. Älskar bibliotek. Det här är postlåda, brevlåda, postlåda. Så du kan, om du vill skicka brev, kan du lägga dina brev här i postlådan. Och då står det att man kan skicka inrikes eller utrikes post. Inrikes, det är inom Sverige, och utrikes till andra länder. Och sista tömning måndag till fredag klockan 9. Pittoresk på svenska, det ska vara, det tror jag pittoresk också heter, ingen aning, jag tror det. Så det är postlåda, man kan skicka brev. Och där är det biblioteket, vi ska gå till biblioteket. Men vi måste gå över vägen först. Det här är en skylt. En skylt. Den här skylten betyder att här får man gå över vägen. Det är ett övergångsställe. Ett ställe, en plats. Det här är ett övergångsställe. Så man kan gå över vägen här. Jag går över vägen. Jag tittar åt höger. Jag tittar åt vänster. Det finns inga bilar. Så det är helt okej att gå över vägen. Så, nu har jag gått över vägen. Där finns det en anslagstavla. Det där huset är jättefint också. Ett rött hus med vita knutar. Så det där är ett gammalt hus också. Man kan se att huset är gammalt. Det här är en knut. Ett rött hus med vita knutar. Och där är det också ett litet hus. Ser ut som en stuga, en liten stuga. Och här är det en anslagstavla. En anslagstavla med många anslag eller annonser. Köp och sälj. Vad kan det vara? Uthyres. Vad ska vi titta? Vi kan titta på här till exempel. Man kan inte se, okej. Men man kan komma och öva svenska språket. Till exempel på måndagar klockan 10 till 12. Språkcafé. Gratis. Det kostar ingenting. Vita knutar. Knutar. Det här är en vit knut. Knyt kan man också säga. Okej, uthyres. Vacker lägenhet vid hamnen i Sigtuna. 70 kvadratmeter, max 2 personer, rökfritt och djurfritt. Så man får inte röka i lägenheten. Man får inte ha djur. Katt, hund, inga djur i lägenheten. Det finns ett telefonnummer också. Och där borta också uthyres. Det är samma nummer, va? Samma telefonnummer, titta. Det här 070 626 36 70. Och det är samma telefonnummer där borta. Uthyres behandlingsrum i hälsohuset Sigtuna. Samma telefonnummer. Så man kan titta på olika annonser. Det är bra. Knutar, ja. Visst. Man kan ha semester. Okej. Där var det en buss.
en buss som åker förbi. Och en kvinna som rastar sina 2 hundar. Vi går till biblioteket. Jag ska hämta några böcker. Så kan vi titta på svenska böcker. Lättlästa svenska böcker kanske. Bussen åker förbi. Ja, bussen åker förbi. Här, titta. Vi kan se att det finns spår. Det här är mitt spår. Och det här är en annan person som först går spåren in och sen ut. Så det måste vara tomt. Det är inga människor på biblioteket just nu. Vi kan se det, ser ni? Där. 0 stycken. 0 personer. Inga människor på biblioteket, så vi ska gå in. Fotspår, ja, fotspår, exakt. Så välkommen. Ditt lånekort är personligt. Släpp inte in någon annan. Håll lånekortet mot den svarta dosan. Den svarta dosan. Eller slå in ditt personnummer. Så jag måste hitta först mitt lånekort. Jag har jag alla mina kort. Så. Jag har 2 kort. Ett kort det är till min dotter. Ska se nu så att ni inte kan... Nej, det är mitt kort. Det här är min dotters kort. Här. Det står Arina. Så det är min dotters kort. Och det här kortet är mitt. Det här är mitt kort. Så jag ska hålla kortet mot den svarta dosan. Nu ska jag trycka in min PIN-kod. En PIN-kod. Så. Aha. Och nu kan jag trycka enter. Enter. Så. Ett ögonblick. Så glöm inte kortet. Hålla det fast mot dosan. Ja, exakt. Nu kan jag gå in. Och det finns inga människor här på biblioteket. Och trycka knappen för att göra exakt. Först ska vi gå och titta. Oj, det var länge sedan jag var här. Titta, de här böckerna kan man ta. De är gratis. Man behöver inte låna dem. Man kan bara ta. Ser ni? Det står återbruksböcker. Bortskänkes. Skänka bort. Ge bort. Gratis. Skänka bort. Så vi ska välja några böcker som jag ska ta med mig till skolan. Till mina elever. Så de kan läsa. Vad ska de... Spänning, det här kan se ni. Spänning, det måste vara spännande, intressant. Så de här 2, de är inte så tjocka. Eleverna gillar att när det inte är... Vad är det här? Stor musik för små öron. Barnvisor. Barnsånger. Det blir bra. Det tror jag de eleverna kommer att gilla det här. Sen kan vi ta... Sen är så många. Det här tror jag... Nej, jag har inte läst, men jag har sett det någonstans. Men det är också spänning. Så det är spännande. Sen är det många olika böcker. Jag kan inte ta allt. Nej, de här ska jag ta. De här ska jag ta allihopa. Titta, de är alltså på lättsvenska. Tror jag. Ja, det här är lättsvenska. Morten Melin, det har hänt en sak. Och det är enkelsvenska. Sen är det lite text med stora bokstäver. Och det är lättläst. Nypon förlag. Det är enkelsvenska. Det där ska jag ta. Den.
Och den. Det är samma författare. Det här är en författare. Mårten Melin. En författare. Och det här kan jag också ta. Göra slut. 2 timmar till avspark. Det är något med fotboll tror jag. Avspark. Sparka för boll. De här ska jag ta. Finns det flera? Ja, det finns flera. Titta, eleverna blir glada. De här ska jag också ta. Vara vänner. Du har en chans. Också Mårten Melin. Det är många böcker av Mårten Melin. Men vi tar dem. Det blir bra. Så, en hög med... Ringer polisen. Ja, du behöver inte. De här böckerna är gratis. De är gratis och de bortskänkas. Den här boken är... Sen det finns en på... Jag vet kanske vad är det för... Persisk, arabiska. Denna bok finns även på arabiska. Så den kan jag ta. Den rätte för min syster. Den ska vi ta. Jag kan inte ta alla böcker. Det är många. En till kanske. Vilken ska jag ta? De är så många. Alla är så fina. För barn, ja. Böcker för barn är lätta att läsa. Det är sant. Vi tar den här kanske. En rosa. Alla är ledsna nu för tiden. Det blir bra, eller hur? Lite tunnare böcker. Mina elever, när det är en sån här, den här boken är tjock. En tjock bok. Alltså eleverna brukar inte ta tjocka böcker. De gillar såna här tunna böcker, små böcker. Om jag har plats i min ryggsäck, Mårten Melin föddes den 9 december i Huddinge nära Stockholm. 72. Okej, då ska vi se. Vi kan kolla om jag har plats i min ryggsäck. Om det räcker. Jag har en ryggsäck alltså. Här är min ryggsäck. Och ryggsäcken är tom. Det finns ingenting i ryggsäcken. Så vi får se. Ser ni? Det är tomt. Ja, jag tänker alltid jag ska gå till biblioteket. Jag ska ha en tom ryggsäck. Så, det blir många böcker. Så, titta. Jättemånga böcker. Om man tänker 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 böcker. 8 tunna böcker. Lättlästa böcker. Och så har jag 4 lite tjockare böcker. De här böckerna är lite tjockare. Och så har jag lite musik också. Vi kan titta lite här. Det är musik. CD-skivor. Det är också... Jag ska kolla. Ja, det här är en CD-skiva. En CD-skiva. Alla lyssnar på MP3 nu för tiden, så det kan vara svårt. Det är bara Mozart. Det är Mozart här. Lek och fantasi. Okej. Det är bra. Musik är bra, eller hur? Även om det är på CD-skivor. Okej, de här böckerna ska in i min ryggsäck. Så, jag lägger dem i min ryggsäck. Nej, så. Jag lägger dem i ryggsäcken. Ser ni? Det är fullt med böcker nu. Det är fullt med böcker i min ryggsäck. Det är bra, det gillar jag. Så. Och det är alltså böcker inte till mig, utan de är till mina elever. Så. Nu är min ryggsäck ganska tung. Det är många böcker. Ryggsäcken väger nu mycket mer. Så. Titta.
och den är jättetung. Den väger mycket. Så nu ska jag ta på mig ryggsäcken. Och nu får jag säkert ont i ryggen. Men det är bra. Böcker är bra, eller hur? Det är helt okej. Man säger ingen fara. Ingen fara, det är mycket böcker. Nej, jag ska inte ta mer. Jag kan lämna den i biblioteket och sen hämta efter promenad. Jag tar direkt. Varför inte? Liven slutar klockan 11. Ja, liven slutar klockan 11. Här, om ni har sett, titta. Hjärtstartare. Det här är hjärtstartare. Så om något händer, något dåligt och den här personen mår inte bra. Hjärtat, det är något med hjärtat. Så man ska ringa ambulans. Sen ska man ta den här boxen och öppna. Och sen ska man lyft för att öppna till från. Och sen ska man hjälpa personen alltså. Defibrillator, ja. Defibrillator, exakt. Och sen om det är bara en liten skada så kan man få ett plåster. Man säger ett plåster på såret. Det finns olika plåster. Ett plåster, många plåster. Det finns bandage och bandage. Plåster och bandage. Och så en anslagstavla här. Som vanligt. Här finns det, ser ni, det är typ en mycket fin och trevlig plats. Det finns många stolar. Det finns ett soffbord med olika tidningar. En tidning, många tidningar. En populär tidning här, det är då Dagens Nyheter. Och så Erdogan har godkänt Sveriges NATO-ansökan. Den första nyheten där. Och en blomma, en växt. En grön växt. Här. Och så finns det hyllor. Där är det hyllor med tidningar. Och reservationer. Sen är det någon som har bokat Form och fokus. Det här är elevernas favorit. Alla gillar att läsa dem. Eller inte läsa, men vad heter det? Det är grammatikböcker. Det är grammatikböcker på svenska. Jag gillar den här tidningen, språk. Men jag har inte tid att läsa. Hon är faktiskt mycket känd. Den här personen. Hon heter Sara Lövestam. Ser ni? Sara Lövestam är författare och föreläsare. Hon är också lärare i svenska. SFI-lärare i svenska. Så man kan läsa om svenska språket. Ska jag ta en bok? Jag kan ta en gammal. Eller gammal och gammal. Jag tar en tidning. Den 2022 årets nya ord på svenska. Språkladda orden. Jag tar den här. Den som var överst. Den här ska jag låna. Så, den här ska jag låna. Jag lägger den här än så länge. Jag lägger här. Så kommer jag tillbaka till den. Vad har ni skrivit? Kan du läsa eller när jag vilar? Ja, jag kan nu läsa. Jag gillar att läsa. Men jag gillar att läsa. Jag läser mycket, men olika. Jag blir intresserad av en bok. Sen måste jag läsa något annat. Och jag läser mycket. Men inte tidningar riktigt. Böcker läser jag. Okej, kolla här. Nej.
Så, det här är ett bibliotek och det finns många böcker här såklart. Man ser många böcker såklart. Det finns också en kamin, ser ni? Det här är öppen spis. Så en riktig, man kan tända eld här, där inne i kaminen. Böcker om partikelverb. Nej, tyvärr, jag har inga förslag. Det finns faktiskt böcker som heter partikelverb. Vi kan kolla. Det här är en dator och man kan söka. Vi ska se nu, jag söker här. Partikel. Vad hände? Kom tillbaka. Nej, start våra e-böcker. Start. Klicka på start. Skaffa lånekort. Okej. Sök titel. Partikel. Skriver rätt nej. Ta på partikel. Fysik. Nej. Verb. Partikelverb. Det kommer ingenting kanske. Ännu mer svenska. Den boken finns. Jag vet inte. Ni kan kolla själva. Det finns många böcker om partikelverb. Det finns. Man kan låna filmer. Partikelverb, det är grammatikfilmer. Grammatikböcker. Och här är det på lätt svenska. Här finns det också grammatik. Säkert. Här. Varsågoda. Grammatik på svenska. Men alltså det är inte så kul med grammatik. Eller hur? Börja plugga. Vad är det för bok? Det är börja studera. Men det är intressant. Det är vilka skolor det finns. Grundskola, gymnasium, vuxenutbildning, svenska för invandrare. Hur man ansöker till SFI, yrkeshögskola, dags att studera, efterstudier. Det är en bra bok, det är att studera i Sverige. Vilka skolor finns det? Vad är det som finns och hur man studerar? Det är bra faktiskt. Här finns det böcker för att studera. De här två. Rekommenderar jag jättestarkt. Om ni har bibliotek i närheten, låna de här två. Det här är lite lättare. Det här är lite svårare. De är bäst. Inte bäst, men de är jättebra i alla fall. De är om uttal på svenska. Titta. Lite lättare. Sen man kan lyssna. Var kan man lyssna? Där kan man lyssna. Gå in på universus.se. Välj lyssna. Så man kan lyssna där. Här finns det alla vokaler. Hur man uttalar. Melodi. Ser ni? Vad är klockan? Så kort, långt, kort. Vad är klockan? Eller? Ta fram boken. Man kan slå rytm faktiskt. Och så alla bokstäver, långa och kort. Min dotter har långt hår. Sov gott, min son. Jag ska fråga på måndag. Tåget kommer 8:00. Så man lyssnar och härma säger efter det. Sen är härma betyder repetera. Så de här två låna. De finns på alla bibliotek tror jag. De här. Hör och härma. Rekommenderas. Och sen finns det många andra böcker som man kan läsa på lätt svenska.
Och de är bra. Som papegoja, exakt. Hur lär du dig grammatik bättre? I klassrummet eller praktiska exempel? Språkpromenader. Ja, man kan... hur lär man sig grammatik? Man kan säga det är kombination. Man kanske kan läsa teori, lite grann teoretiska moment. Vilka regler som finns. Men sen finns det de där böckerna där man kan fylla i. Jag rekommenderar inte fylla i övningar. De här, vi kan kolla på dem. Det är de två som jag... Oj, förlåt. De två till exempel. Ser ni? Det är böcker där det finns meningar. Och det är någon som har skrivit här redan. Så man ska... Ajabaja, titta, någon har skrivit här överallt. Nej. Så de här övningarna heter fylla i övningar, fylla i. De rekommenderar jag inte och de funkar inte riktigt egentligen. De fungerar inte. Man ska alltså först... Hej. God morgon. Man ska först lära sig lite teori, regler och sen kan man... Och sen ska man prata kanske. Prata själv eller skriva själv egna meningar eller egna... Så att man lär sig använda den grammatiken, förstår ni? Vi ska nu låna den boken och sen går vi, okej? Här är mitt lånekort. Nej. Så, vi ska låna den tidningen, språktidningen. Vad ska vi göra här? Tryck på skärmen för att välja funktion. Låna, jag ska låna. Lånekortet. Lånekortet ska jag placera här tror jag. Så. Och koden. Så. Bra. Max 3 lån på bordet. Okej. Så jag ska lägga böckerna här. Min bok. Så. Och här kan jag se att det är språktidningen som jag har lånat. Utlån. Återlämnas. Jag ska lämna tillbaka den 12 februari 2024. 12 februari 2024. Aha. Avsluta med e-mail, med kvitto, utan kvitto. Vi tar med kvitto. Där kommer kvittot. Så. Jag kan läsa lite vad som står. Aha. Okej, nu är det klockan, då ska vi se, 10:39. Idag är det den 27 januari 2024. Material som är lånade idag, det är språktidningen. Jag har lånat idag, språktidningen. Återlämnas, lämnas tillbaka den 12. Och så har jag en annan bok hemma. Som jag ska lämna tillbaka den 5 februari. Den här boken heter Tappa hakan och andra talesätt om kroppen. Det är idiomatiska uttryck, idiom. Så jag har lånat idag en bok. Hemma har jag 2 böcker. Sammanlagt. Sammanlagt. 2 böcker. Tack för besöket. Okej. Så jag lägger den här. Tar mitt kort. Och tidningen ska jag också lägga i ryggsäcken. Så. Nu måste jag ta av mig ryggsäcken igen. Vad tycker ni? Oj, idag har jag mikrofonen på. Vad tycker ni om ljudet? Är ljudet bra?
Jag öppnar ryggsäcken. Jag tar tidningen, språktidningen, och lägger den i ryggsäcken. Det finns lite plats kvar. Jag lägger den i ryggsäcken. Stoppar in, kan man säga. Och stänger ryggsäcken. Så. Nu tar jag på mig ryggsäcken igen. Det är faktiskt jättevarmt här. Jag har mycket kläder på mig. Det är jättevarmt. Nu går vi ut. Nu är vi klara, vi går ut. För att komma ut måste man klicka på nyckel. Jag trycker på utpassering. Trycker på nyckeln och sen ut. Och dörren öppnas. Uff. Ut. Ut härifrån. Det är varmt. Jag är mycket varm. Jag är jättevarm. Där var det en bänk med snö på. Det finns lite snö. Eller is. Jag tror det är is. Det är snö, lite snö. Ser ni? Det är is. Det är snö, is. Issnö. Hård snö. Snön är mycket hård. Och när jag går så knarrar snön. Ja. Det är jättefint och tyst. Och det droppar från trädet. Solen skiner, snön smälter och droppar ner. Ser ni? Det är många droppar. Här finns det inga droppar. Här finns det droppar. Spår av dropparna. Så det droppar. Snön, vatten droppar ner från trädet. Så. Vi går vidare. Eller vart ska vi gå? Men vi går vidare. Vi går ditåt. Vi går rakt fram. Det här är vår vanliga väg. Eller hur? Ni känner säkert igen det. Titta vilket fint hus. Det här är alltså ett hus och det här måste vara ett äppelträd. Ett äppelträd utan, eller någonting, det hänger något bär eller något. Jag tror det är små äpplen. Små äpplen. Ett mycket fint hus faktiskt. Det där huset är stort. Bilen åker förbi. Nu ska vi se. Det där huset är också stort. Och det finns flera parkeringsplatser här också. Jag tror det är flera lägenheter. Det måste vara det. Eller? Är det ett hus bara? Jag vet inte. Det står att det är nummer 12. Men det är olika efternamn på det här. Det måste vara... Det är 1, 2, 3, 4. 4 lägenheter. 4 familjer som bor här. 4 stycken i det här stora huset. Ja, det måste vara 4 lägenheter. 4 familjer, exakt. Den här bilen ville köra om. Såg ni det? På grund av bussen. Bussen åker långsamt. Och sakta. Och det är 2 personbilar efter. Aha, okej, det var därför.
Det är en annan buss som är på väg hit. Buss 570 till Sigtuna. Fyra hus, en ingång. Jag vet inte. 4 lägenheter. Men det är 4 lägenheter. Det kanske är 4 ingångar. Eller en ingång. Och sen finns det dörrar. 4 dörrar. Ingen aning. Barbara, vad säger du? Barbara skriver, jag lär mig franska med Marie Rödemark. Franska och svenska. Franska för svenska människor. Marie är lärare i svenska och i franska. Hon är lärare i 2 språk. Hon har också en YouTube-kanal för franska och en YouTube-kanal för svenska. Faktiskt, svenska med Marie heter det och franska med Marie kanske. Jag vet inte, jag tror det. Det är bra. Språk är makt, brukar jag säga. Kan man språket så är det mycket bra. Man kan lyckas på jobbet, är det bättre. Man har fördelar på jobbet. När du promenerar ute på gatan kan du fråga någonting. Går du in i en affär kan du också prata utan problem. Behöver inte oroa dig. Så när du kan prata, då är det jättebra. Sen det droppar från taket. Solen skiner. Uttrycka sig. Man kan uttrycka sig exakt. Solen skiner och snön smälter. Snön smälter. Oj. Och titta vilken bra kvalitet. När solen skiner. Så snön smälter och det droppar. Ska vi kolla hur bra min kamera är? Vi ska se nu. Det var ju jättebra. Nej, det var max. Okej. Men ändå jättefint. Fina bilder. Solen fortsätter skina. Ja. Sen kom igen. Aha, okej. Så här var det. Solen skiner. Snön smälter. Och det droppar. Det droppar ner från alla tak. Det droppar. Och det är fint ute. Och lugnt. Det är inte så många människor. Inte alls. Så det är fint och lugnt. Och fåglarna sjunger. Och flyger omkring. Fågel. En fågel, många fåglar. Ja, det är mobiltelefon. En vanlig mobiltelefon. Ska se nu, titta. Vi kan kolla på fåglarna där. Titta vad fint. Det är bra. Nu har de flugit iväg. Alla duvor. Solen skiner så bra så det blir bra bilder. Kan jag säga. Okej. Vi fortsätter. Vet ni, jag har en tanke. Jag skulle vilja gå till museum någon gång och filma. Jag skulle vilja gå till museum, filma och berätta för er om det som finns på museet. Det heter Sigtuna museum. Och här finns det en runsten. En runsten med runor. Det här är runor. Gamla runor. Runsten. Runstenen står här i Sigtuna. Vid museet.
Och här finns också, ser ni, en vandring i runornas Sigtuna. Det finns en karta och det finns markeringar, röda prickar. Här. Då är det runstenar. Var är vi någonstans? Jag vet inte. Jo, Sankt Pers kyrkoruin. Där, så vi måste vara här kanske. 391 här, tror jag. Eller? En karta, jag kan inte läsa den här kartan. Men i alla fall, här är det runsten och det här är museum. Sigtuna museum. Och det är stängt just nu. Här finns det öppettider. Vi kan kolla öppettider. Från den 1 september till 30 juni. Så det är nu tisdag till söndag från klockan 12 till 16. De öppnar idag, men klockan 12. Och från juli till augusti, måndag till söndag 12 till 16. Så det är en extra dag måndag. Här är det måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag, inte måndag. Här är det alla dagar, hela veckan på sommaren. Okej. Men som sagt, vi kanske kommer hit någon gång tillsammans och tittar runt. Ljudet är jättebra. Och äntligen är ljudet bra. Jag brukar ha problem med ljudet, men nu är det bättre. Titta vilka fina fönster. Vad heter det här på svenska? Vad heter det här på svenska? Det är något man kan stänga, eller hur? Här finns det ett lås som jag kan låsa upp. Och sen kan jag stänga det här. Vad heter det här på svenska? De här partierna. Den här. Det där är fönster. Och det här. Vad heter det på svenska? Är det någon som kan hjälpa mig? Titta i lexikon. Fönsterlucka. Är det så? Så enkelt. Är det sant? En fönsterlucka. Okej. Så en fönsterlucka. Man kan stänga. Kanske när det blåser mycket. Luckor. Aha, och fönsterlucka. Stänga fönsterlucka och öppna fönsterlucka. Och här finns det en sån här grej som man kan använda. För att, den här sitter fast. Den här luckan sitter fast. Aha, okej, det finns en krok där. Ser ni? Ni ser inte? Där, ser ni? Det finns en krok. En krok som håller fast luckan. Den håller fast luckan. Blockerad, ja. Luckan är blockerad. Okej, men då jag gör så här så det blir fint. Metallhacka. Bra. En metallhacka. Det heter en metallhacka. Finns det här någon hacka? Metallhacka? Ja, det finns det. Här är det också en... jag kan också lära mig svenska. Ser ni? Där. Det är metallhacka. Ja. Mycket intressant. Okej. Så. I den soliga staden Sigtuna. Jag gillar de här, ett hjärta, många hjärtan. De finns i hela Sigtuna. Så man kan till exempel sätta sig på bänken där. Man kan sätta sig på bänken, sitta på bänken och ta en bild. En solig promenad i
Aha. Det är exakt. Den 14 februari då är det, på svenska säger man att det är alla hjärtans dag. Så det är som ett hjärta, många hjärtan. Alla hjärtans dag. Den 14 februari. Alla hjärtans dag. Exakt. Här är det tomt på gatorna. Men där är det mycket folk. Där är det många som promenerar i solen. Ska vi gå till stranden eller ska vi stanna i Sigtuna? Ni får välja. Eller Sigtuna här på Stora gatan. Stora gatan eller stranden. Vart vill ni att jag ska gå? Systembolaget. Nej, jag gillar inte så. Det är bra, det finns. Stranden eller vi ska gå till stranden. Den första har skrivit stranden. Vi kan kika lite där. Det finns folk som åker skridskor där. Stranden. Vi går till stranden. Det finns människor som åker skridskor på isen. Det här är en sjö. En sjö. Och det är is. Is. Vatten har blivit is. Och då kan man gå på isen. Och man kan åka skridskor på isen. Valentindag, ja. Men det heter alla hjärtans dag på svenska. Här är det soligt igen. Mycket soligt. Och jag kisar mot solen. Och där var det mycket folk. Titta. Det är många bilar och mycket folk. Människor kommer ut när det är sol. Så vill alla passa på. Det är fint väder. Det är minusgrader. När det är plusgrader då blir det dåligt på marken. Det blir mycket slask. Och det blir slaskigt. Men nu är det sol och det är fint. En sjö. Man kan åka pulka. Titta vad de gör. Kolla. De där promenerar. Och den där mannen, ser ni där, åker skridskor. Och där borta, de åker skridskor. Längdskridskor tror jag det heter. Titta där också. Jag ska se nu. Där. En man med sitt barn. De åker skridskor tillsammans. Det är en bra aktivitet. Lördag, söndag, när det är helg så kan man gå ut och åka skridskor när det är så här kallt. Lite kallt, lite varmt. Det är inte det är perfekt väder kan jag säga. Det är perfekt. Sen är det många som åker skridskor. En man åker skridskor med sin son, exakt. Och det är många som bara promenerar i solen. Det är fint väder. Barnet har ramlat, ser ni? Det är Mälaren, ja. Barnet har ramlat. Men det är ingen fara. Men det är många som promenerar på isen också. De bara går. Bara promenerar. Det är fint. Så. Det är vinter och man vill ha sol. Människor mår bättre när det solar, eller hur? Man är på bättre humör. Bättre humör. Men man måste kisa. För att solen skiner starkt.
Och det är en som cyklar, titta. Där. Det är väl trevligt. Det är inte så, det blåser inte, det är fint väder. Man kan promenera, cykla, vad som helst. Men i alla fall, klockan är 11. Tack så jättemycket för den promenaden. Annars så skulle jag kanske stanna hemma. Eller vet inte. Vet inte vad jag skulle göra. Man säger att det är conditionales. Om jag inte hade live skulle jag stanna hemma. Eller om jag inte hade haft live skulle jag ha stannat hemma. Conditionales 1 och conditionales 2. Okej hörni, tack så jättemycket och ha det så fint. Vi ses nästa lördag. Ja. Ha en jättefin helg allihopa. Tack, det var trevligt. Solen hjälper till att producera vitamin D. Mindre trött, mindre deprimerad. Gå ut hörni. Jag såg att det var många som hade sol. Så gå ut och ta en promenad. Tack så jättemycket. Hej då, vi ses om en vecka. Tack, tack. Där.